Där. Då får jag hoppas att folk har börjat hinna tillbaka in igen. Jag tänker och rulla vidare här med att presentera Ulf Jakobsson som är forskningsdatarådgivare vid Svensk nationell datatjänst, inte databas som jag i förvirringen råkade skriva i inbjudan. SND för kort. Han arbetar med frågor som rörande FAIR data och datahantering, särskilt för arkeologisk forskningsdata och är ansvarig på SND för EU-projekten Ariadne Plus, som ni redan hört omnämnas och visas här, och även för CIADA som är en nätverk för Saving the European Archaeology from the Digital Dark Age. Men du ska berätta lite om er verksamhet idag, Ulf, och vad ni kan bidra med. Ja, absolut. Tack så mycket för inbjudan. Och det har varit väldigt intressant att lyssna på de andra här tidigare. Vi har ju viss snarlik historia som dataarkiv så att säga. Jag tänkte prata lite kort om SND, lite kort om vår forskningsdatakatalog och om Ariadne Plus och vad vi skickar vidare dit så att säga och vad vi kan göra med för att underlätta tillgängliggörandet av forskningsdata. Som sagt var, lite kort om SND. Vi är en nationell datatjänst, en nationell forskningsinfrastruktur. Vi gör forskningsdata tillgängligt både i Sverige och utomlands. Vi har mer än 40 års erfarenhet av att tillgängliggöra, kurera och bevara forskningsdata. Vi började inom samhällsvetenskap och någonstans runt 2010 så började vi ta hand om, bredda vårt område även till att gälla humaniora och hälsovetenskap och då framför allt arkeologi. Så jag och en tidigare kollega var både på AGS och på DANS 2010-2011 där någonstans och för att få lite input om vad man skulle tänka på när det gäller arkeologiska data framför allt. Vi har vårt huvudkontor vid Göteborgs universitet. Vi är ett konsortium som består av 9 universitet och vi har ett nätverk av ytterligare 23 lärosäten och då 3 forskande myndigheter. Verksamheten är finansierad av Vetenskapsrådet till större del, men även av konsortiemedlemmarna. Jag kan nämna också det att vi följer då OAS-modellen, vi jobbar enligt FAIR, vi strävar efter open access, vi har Core Trust Seal. Ja, så att det rullar ju på som hos de övriga vi hört tidigare då. Det vi gör, om man ser mot de här nätverket framför allt, det är ju att erbjuda utbildning då för de här datastödsfunktionerna som de har skapat. Vi har en hel del online-resurser, kurser, workshoppar och så vidare. Och vi kan även hjälpa då enskilda forskare med att tillgängliggöra data om det skulle vara på det sättet. Det här enhetliga nationella systemet för att göra data FAIR, det är helt enkelt att vi då har det här nätverket och vi har en katalog. Där man då kan söka nationellt efter forskningsdata och det beskrivs då på ett snarlikt sätt. Den här katalogen då, där kan man alltså söka då både nationellt och internationellt. Vi har en Doris, ett verktyg. Man loggar in på det här via då, om man nu jobbar på universiteten via det. Svemid tror jag för vad det heter. Det finns olika sätt också som man får konto. Där kan man sedan då beskriva sina data och tillgängliggöra det på det sättet. Är man då inloggad så får man tillgång till mina sidor och där kan man då se vad det är för data man har och man kan också uppdatera metadatan för de bitarna. Vi har ju, kan jag nämna här, här har ni då webbadressen snd.gu.se, men vi kommer någonstans runt 2023-2024 tillgängliga, släppa en helt ny katalog som heter antingen forskningsdata.se eller researchdata.se. Det får ju bli den ena eller den andra och en alias utav, ja,
endera, där då vi ska flytta över all forskningsdata, metadatakatalogen till det systemet, så att det inte blir SND utan det blir än mer en nationell. När jag säger inte SND, det är fortfarande SND som kommer att drifta det hela, men det kommer inte stå GU på det, utan det är alltså inte GU, även om ja, ni förstår säkert. Tittar man då på det här med hur SND kan fungera som ett repositorium för arkeologidata. Jag nämnde ju då Doris, det här systemet där man kan beskriva sina data. Och där fyller man då i en hel del uppgifter enligt formulär. Jag kommer tillbaka till dem. Och i dagsläget så kan man då få översikt av de databeskrivningar man har gjort och även möjlighet att redigera redan publicerade beskrivningar. Där är som sagt ett formulär som man fyller i. Vi använder oss av metadatastandarden DDI, alltså Data Documentation Initiative. Det är från början en samhällsvetenskaplig standard, men den har byggts ut även för att kunna fungera för andra forskningsområden. SND har ju då skapat ett antal olika metadataprofiler som utgår från den här. Men vi har också ett urval med tillägg av element från andra områden. Och vi har ju då olika formulär beroende på ämnesprofil. Vi har dels en generell, men vi har ett par stycken till, inklusive en profil för arkeologi och historia, där det finns då fält som är mer anpassade för det. Vi kommer att lägga till ytterligare profiler för det här längre fram. Som sagt, om man fyller i det här formuläret och man kan påbörja en beskrivning och spara, man behöver inte tillgängliggöra det med en gång. Man kan ladda upp filer och man kan även peka på filer som ligger någon annanstans. Både SND och de här enheterna i nätverket går sedan in och granskar och så publicerar man det här i den katalogen vi har. Jag tar bara det här väldigt kort. Vill ni veta mer om den biten så får ni jättegärna höra av er sedan. När det gäller just råd om hanteringen av forskningsdata så utgör ju SND ett kunskapscenter för både kompetens när det gäller datahantering och tillgänglighet. Men vi har ju också en hel del resurser och vad man ska tänka på. Och de här råden och resurserna vi har, det följer alltså hela datahanteringen från planering av ett projekt, insamling av data, analys, hur data eller projektet avslutas, arkiveras och sedan görs tillgängligt. På de här sidorna vi har så har vi då information om vad man ska tänka på när det gäller dokumentation, mappstruktur, versionering, lagring, säkerhetskopiering, hantering av personuppgifter, det vill säga en hel del juridisk information, men också filformat och programvaror, publicering, delning. Och så givetvis så har vi SNDs checklista, alltså datahanteringsplansmall typ. Där finns, kan jag nämna, ett antal guider för god hantering. Det här ligger som PDF eller som PDF-dokument. Och där har vi då både om för dokument, digital text, databas, video, raster, vektor, fotogrammetri, och det kommer också komma dokument om GIS och 3D. Och där är en hel del just det här, vad man ska tänka på om man har ett filformat när det gäller metadata, dokumentation, vilka filformat som kan vara bra och mindre bra. Och också då man måste konvertera från ett format till ett annat. Vi sätter på alla publicerade studier så använder vi Digital Object Identifiers, alltså DOIS, det är en persistent identifierare, så att man kan citera det här materialet. Vi kommer från årsskiftet att ta över EPIC, som är ett annat system från SNIC, där PDC på KTH kommer att drifta det hela, men SND kommer att sköta de administrativa bitarna. Det är ett system som inte alls har lika höga krav, nästan inga när det gäller metadata, vilket ju
kan ha sina fördelar om man vill beskriva variabler till exempel. Tar vi då den internationella synligheten, så den datan som syns i vår katalog, den synliggör vi ju då bland annat i Ariadne Plus. Vi tillgängliggör den också hos SESTA som en samhällsvetenskaplig katalog. Vi har ju också databeskrivningar som syns i Data Science katalog och därmed också i Web of Science. SESTA, det är alltså, eller SESTA ERIC, det är Consortium for European Social Science Data Archive. Det syns i Clarin också och det kommer fler kataloger som ska läggas till det hela. Tittar man då på vår forskningsdatakatalog, så, och nu tar jag bara det här med arkeologiska data eftersom det är där vi håller på och tittar, så kan man alltså söka då med lutan karta och välja då dataformat, datastrukturer, ämnesområden. Tittar man på geografisk plats så har vi ett system både för sockennivå, men vi har också ner till församlingsnivå som man kan välja där. När det gäller lämningstyper så använder vi oss av RAS lista med lämningstyper, antikvarisk praxis version 5, så den är ju från tidigare i år. När det gäller typ av undersökningar så använder det som Riksantikvarieämbetet tar upp. Tidsperioder, där har vi två system. Antingen att man anger årtal från år till år eller tidsåldrar som vi kallar det för. Och då har vi då från tidig mesolitikum fram till 2000-tal. Det här går givetvis att utöka beroende på vad det är för typ av data som kommer in hos oss och vilka behov som finns. Zoomar man då in på den här kartan så har vi då dels ett fullscreen-version om man vill, men vi kan då välja polygon view eller marker views. Det här informationen är då inläst från shapefiler om man nu tar GIS-datan. Kartsystem man kan välja, det är både vägkarta, topografisk vägkarta, Google har ju ett antal, men även en del andra kartalternativ på väg in och om inte jag minns rätt även historiska kartor. Och klickar man då på en av ikonerna eller en av polygonerna så får man upp ett pop-up-fönster med information och länk till en studienivå. Och där har vi då dels beskrivning av projektet som sådant. Jag visar inte här all information som existerar, men som ni ser så har vi också läst in i systemet polygoner för enskilda utgrävningsområden. Går man in och tittar på datadokumentation, alltså för ett datasätt, så finns det även beskrivet och här kan man ladda ner då, och här versionerar vi, kan säga, man kan ladda ner både dokumentationen eller datafilerna, och det har vi i dagsläget i shape och GML-format för den typen av data. Går jag då in och pratar om Ariadne, så kan jag säga det att här har vi då en Ariadne Plus. Det är ju både ADS och DANS med i. Det är alltså en fortsättning på Ariadne som är då ett forskningsinfrastrukturprojekt finansierat av EU. Där man då vill integrera olika europeiska arkeologiska repositorier. Och det man gör här är alltså skapa en sökbar katalog med datasätt. Här har vi både bilder, kartor, databaser, opublicerade rapporter, ja, you name it. Det mesta finns. Och det vi tar från SND, jag kan säga som så att vi mappar ju då de DDI-fält som vi har, alltså vår katalog har vi mappat mot det systemet som Ariadne Plus använder sig av. Vokabulärerna vi har hos oss när det gäller lämningstyper och så vidare är mappade mot GETI-AAT, alltså Arts and Architecture Thesauri. Vi använder oss av Periodo som då också är kopplat till Ariadne, så den informationen som vi har finns där också. Så all metadata vi har hos oss för arkeologiska data är alltså synligt hos Ariadne Plus. Och det är sedan från deras katalogpost länkat tillbaka till SND via en DOI. Vilket gör att datan hämtar man hos SND. Vi har ju det som så hos SND att vi har ju ett studie- och datasättsbaserat system, vilket gör alltså datasätt hos oss, det är oftast
en zip med ett antal filer som hör till ett projekt. De är hopknutna på ett eller annat sätt. Och så beskriver man det här. Vi har alltså inte ett itembaserat system, det vill säga om man går in och tittar på hällristningsforskningsarkivet eller på samla, så går man in där så ser man där är liksom en bild, en karta, det är ett foto på någonting, det är ett föremål. Det systemet har inte vi, vilket, och det är inte riktigt lämpligt i det systemet vi har idag. Men det går alltså att så att säga när det gäller Ariadne Plus att gå förbi inom citationstecken SLD. Det måste inte hamna i vår katalog för att det ska hamna i Ariadne Plus. Och här kan vi då hjälpa till med visa på lite verktyg och lite sånt här. Och som exempel på detta så har vi då till exempel SOFA, alltså Svensk hällristningsforskningsarkivet. Där deras metadata då har mappats mot Ariadne Plus, så att den är då synlig i deras katalog. Där har vi 25 000 poster, lite mer än våra SNDs 450 poster som syns idag. Och från Ariadne Plus katalog sedan så är det alltså länkat tillbaka till SOFAs katalog, deras system via en URL. Så att, som sagt, det går liksom att har man ett bra system, till exempel samla, så måste inte detta in i SNDs system, utan man kan gå raka vägen in i Ariadne system, Ariadne Plus. Och det skulle jag nästan tycka är en fördel med tanke på hur våra data skiljer sig åt, hur strukturen är. Däremot, om man tittar på Riksantikvarieämbetet, de nu skulle ha till exempel en databas med GIS-filer, då kan det mycket väl gå via SND:s system. Och liten sån här kort sak om Ariadne då, att vad jag har sagt är mina åsikter och tankar och så vidare, så att skyll inte på dem. Ja, det var väl faktiskt min sista slide. Jag tror jag klarar mig hyfsat bra också. Klarar jättebra.